Här var den här Torvald Danielsen. Ja, det blev förstått det där, men det blev en 5-setare. Ja, jag vet inte. Jag hade väl gott blir vi så vunnit ja. Det är en personlig fel sista set när början är sett någon. Jag vet inte vad som men vi hänger oss nästan att för ringt att komma. Sista set någon det är bara på 15 så. Det är verkligen. Vi tar det mot. Ja, fjärde setten. Här var det pura ute alltså. Här var det SS det var det mesta nästan. Ja, här alltså vi får börja ut och lasta sig rätt. För länge fram och ja. Här var inte Gerald. Men jag aldrig vet han gått här att ta sättet vi vinna och jag projekt om och så får ni gå serverfiler och personliga filer i det allt. Men Martin må vara. Så det satsar på att förra måste rida Jamon över Outjort och Gillianes om en vecka. Det man då bara nu. Rätt att vinna bord här men de vinner Martin och Gillianes nästa. Ja, och trots att det är no när time att kunna göra det så det må rätta några personliga filer eller rätta några filer till det kan sjå. Ja, jag aldrig vill det bättre li men sen vi mötas, vi vet jag personliga filer sist nu. Tar jag det hade inte gått med att det men har vinner jag bara tar jag kanske några filer borta filer så vid. Så vi får rätt vad här så hade vunnit sen där. Tack för det Torvald Danielsen.